Som förälder kan du kännas nervös när ditt barn ska börja rida. Speciellt om du själv inte är en barnryttare. Som tur är så finns en rad tips på hur du kan få ridmomentet att kännas både avslappnat och tryggt. Se till att ditt barn känner sig tryggt och litar på att du alltid finns nära till hands och stöttar upp om något skulle kännas svårt. Låt ridningen ta tid, ha inte bråttom och framförallt ta hjälp av en duktig ridlärare. Det är mycket att tänka på som förälder, men viktigast av allt, var närvarande och ta del av ditt barns intresse så att timmarna i stallet blir något ni båda delar och har mycket glädje av.